Hej, välkomna till Spyro Reignited Trilogy. I framsätt så gjorde jag den sista banan här då. Det var väl, vad hette den egentligen? Den hette ju Dark Hollow. Och så besegrade även då Toasty, som var bossen här i Artisans då. Men som ni kanske märker direkt nu så är ju, det är en massa gems överallt. Och om vi kollar så har jag bara 23 gems. Det är nämligen så att jag har redan spelat in det här avsnittet tidigare. Men själva videon blev korrupt, så jag får spela om den nu här på en annan sparfil. Men i nästa avsnitt så kommer jag kunna gå tillbaka till min gamla sparfil, och då kommer jag ha alla mina gems igen. Men så just nu har jag bara 30 gems liksom. Men i nästa avsnitt kommer det bli bra igen med det där. Så vi snackar med The Balloonist här nu då. Tjena, tjena. Wow, I see you've been busy rescuing dragons, Spyro. You may travel to the Peacekeeper's world if you like. Are you ready to go? Jo, men jag tycker vi kör go to Peacekeepers då alltså, så let's go. Så ja, vi är klara här nu med Artisans, så vi ska gå vidare till nästa värld helt enkelt. Som heter då Peacekeepers. Och ja, jag skulle ha haft 1000 gems här nu, men 114 blev det bara nu då. Ja, så kan det gå. Men ja, som sagt, i nästa avsnitt kommer det bli... kommer det bli bra igen helt enkelt. Så det är lugnt sådär. Men just det. Jag körde ju faktiskt... Jag sa ju att jag körde på en SSD. Men tydligen gjorde jag aldrig det. Utan jag kör på min HDD hela tiden. Så nu borde det vara lite bättre loading times. Eller jag har tagit reda på att alla loading times kanske inte kommer bli bättre. Men vissa av dem i alla fall. Så det är väl nice. Men vad heter du egentligen? Du heter ju Titan. Okej. Welcome to Peacekeepers. Look how our treasure has been stolen and turned against us. Please, recover our treasure, Spyro. Collect treasure. Got it. Oh yeah. Det ska vi göra. Så 12 drakar står vi har nu. Vi borde väl ha runt 20 någonstans egentligen, tror jag. Så kan det vara. Men yes, så det här är i alla fall nästa värld då. Om vi kollar vår guidebook så kan vi se att det heter, den heter Peacekeepers. Om vi kollar våra skill points, då tror jag att, precis, Peacekeepers. Scare 6 Norks into tents. Så det är ju en av våra skillpoints som vi ska ta idag då. Här är Peacekeepers. Lite intressant att de stavar Peacekeepers annorlunda här. Här är det med ett mellanslag, men här är det ihopsatt. jag vet inte om det var så i originalt också kanske. Att de liksom behöll det på det sättet. Men ja, det är en ökenvärld här i alla fall. Och vi ska väl helt enkelt besegra lite fiender. Ta lite gems. Jag tror det var typ 200 gems var det. Det här är i alla fall hub-worlden typ. För själva Peacekeepers-världen då. Jag tror att det är så i varje värld att det finns en hub liksom och sen banor i den hubben. Men jag tänker att idag ska vi väl i alla fall klara av hubben då och kanske, förmodligen en bana till. Det var så jag gjorde förra gången, så ja, det blir väl så jag kommer göra nu med antar jag. De här kan man faktiskt styra. Det tog en stund innan jag märkte det, men man kan styra dem och så kan man typ skjuta iväg en liten kanonkula. Boom. Ja, det gör väl inte jättemycket just här nu då, men det är bra att veta i alla fall. Det är bra att veta. Jag tror vi dör om vi hamnar i den här gyttjan, så vi struntar i det. Jag tror inte vi kan göra så mycket just här, så vi går runt istället. Vi har en bana där borta, Dry Canyon. Ja. Den ska vi nog göra idag faktiskt, efter vi är klar med hubworlden här då. Den ska vi göra senare idag. Men vi ska se, här har vi lite fiender. Och det här är de här gnorksen då. Vi ska helt enkelt lura dem, eller vi ska typ få dem att springa in i sina tält, tror jag. Hur gör vi det? Måste vi typ bränna en av dem, eller? Ja, precis, nu är de rädda. Ha, spring in med tälten. 1, 2, 3. Det är ju bra. Vi måste skrämma några till. Jag tror det var 6 stycken va? Och ja, 1, 2, 3 till. 3 plus 3, det är ju 6. Och skill point acquired. Ja. Så nu har vi skrämt alla de här in i tält. Och då får vi en skill point. Så det var ju hyfsat lätt får man ta sig. Men så där får vi lite gems. Vi kan gå tillbaka till de här tälten också då. Och döda dem. Gnorksen också. Jag vet inte om man säger gnork eller om man säger nork. Jag vet inte, det är typ... För det var väl nasty nork eller något? Jag vet inte, det är lite svårt det där kanske. Vad är det här för bana? Clifftown? Ja, det kanske blir nästa avsnitt då antar jag. Här har vi en snubbe, kom igen. Boom! Get wrecked alltså. Jag tror han är en sån snubbe som har hand om denna kanonen då alltså.
Och om ni ser det så är det ju ett sikte där borta, eller en tavla, så vi kan väl helt enkelt ta och... Oj, whoopsie daisy. Vi kan ta och styra den dit och så kör vi fire. Boom. Oh yeah. Så det betyder att vi kan ta oss över dit. Det är ju rätt nice faktiskt. Och om ni ser det så är det lite sådana här lådor också. Det tog mig en stund kan jag säga förra gången jag spelade in det här. Jag förstod inte riktigt vad man skulle göra för... Jag fattade inte att man kunde styra denna från början. Som jag sa innan förmodligen. Och... Ja, man kan ju det helt enkelt. Och då är det ju ganska lätt att bara liksom... Spränga. Det var inte meningen, men... jag vill ju spränga... den här lilla här. Så nice, okej, nu. Så det är ju inte... Det är inte svårt, men... Ja, som sagt, jag fattade inte att man kunde vrida på de här. Men... Nu vet jag ju det, så det är ju... Det är nice. Då borde vi kunna ta och spränga den lådan där borta också. Så där någonting. Där ja, härligt. Ja, då har vi gjort det. Då kan vi gå och ta de gemsen lite senare. För jag tror inte att de despawnar. Som tur är. Så ja, vi har tid med det liksom. Här har vi en balloonist. Jag tror den förra balloonisten hette Marco. Vad heter du för någonting då? Tjena. The Magic Crafters world is far away and very dangerous. Maybe if you find 1200 stolen treasure I'll show it to you. Okej, okay, ja. Det där var väl Gosnold eller någonting i alla fall. Så hette han. Det här, jag tror det är HP va? Är det ett extra liv? Just det, så var det. Ja, nice. Vi har en drake här också så vi kan rädda. Jojo, vad heter du? Du heter Magnus. Ja. Hey Spyro, Sparks the Dragonfly has been doing a good job protecting you. Make sure to keep him strong by feeding him lots of butterflies. Ja, jo, precis. Vi får ge våran trasslanda, vad heter det? Fjärilar, för då har vi mer liv, eller vad man ska säga, mer hitpoints, HP. Men okej, vi kan ju gå ner här antar jag. Jag tror att, ja precis, Ice Cavern. Jag tror att i Ocarina of Time så heter väl också, ja, det finns väl ett ställe där som heter Ice Cavern om jag inte minns fel. Eller är det Ice Cavern förresten? Jag tror att det är det. Men ja, det är väl en bana vi får göra i något annat avsnitt. Det är nämligen Dry... vad heter den? Dry Canyon som är den första enligt listan eller vad man ska säga. Så den ska vi ha först. Men ja, en sån här kista. Nice. Vi ska se nu. Jag tror att det var väl typ här någonstans som vi sprängde lådan. Det var väl där kanske? Nej, jag vet inte. Vad är Dr. Kemp? Jag tror det är bossen för denna världen. Så... Den kommer vi väl göra sist, antar jag. Så, ja, inte just nu då alltså. Men, okej, jag tror vi har gjort allting här just nu. Nej, där har vi lite gems också. De får man inte glömma. Och där har vi ett stup, ja. Där vill vi inte riktigt hamna, tror jag inte. Men, okej, så vi ska väl ta hoppa upp här då. Det var där vi sprängde innan, tror jag. Och här har vi en bana. Night Flight heter den. Och det är ju en av de här flygbanorna då. Jag tror det ska finnas en flygbana per värld. Så ja, det här är väl den här världens flygbana då. Night Flight. Mm. Den får nog bli något annat avsnitt också. Men okej, vad kan vi ha mer? Oh, där ser jag honom ju. Det är han som har ett sånt här ägg. Honom måste vi ju ta döda faktiskt. Annars så får han ju ägget för alltid liksom. Men vad heter du egentligen? Du heter ju Gunnar. All right. Well done, Spyro. Keep up the good work, and I know you'll fulfill your destiny. Destiny? I just want to kick some... Just toast those enemies and collect the treasure. Yep, det ska jag göra. All dragons found, trevligt. Då ska vi egentligen bara springa till honom och boom! Nej, kom igen, what? Jag tryckte ju. Nyckel, nice. Kom igen. Så ja, härligt. Då borde vi få ägget. Precis. Nu står det som att jag bara har ett ägg. Jag tror jag har typ fyra egentligen. Men... ja, det kommer ordna sig i nästa avsnitt. Ni behöver inte tänka för mycket på det just nu, antar jag. Men sådär, då har vi 160 gems. Och jag tror att det är alla som vi kan hitta just nu. Eller ja, just på det här stället liksom. Men vi borde väl kunna göra så här, tror jag, om vi... Eller vänta lite nu. Jag tror det är bättre om vi går upp här först, egentligen. För vi ska väl... Det var där vi kom ifrån, från det där fortet. Jag tror det är bäst att bara liksom flyga över dit just nu. Så vi tar och försöker med det. Kom igen Spyro. Oh yeah, vi är klara. Då ska vi se, vad finns det här inne? Lite kistor. Och titta där hörni. Här har vi ju den där kistan som behöver en nyckel. Så boom. Då får vi, vad kan det vara? Kan det vara 10 gems där kanske?
Jag vet inte. Ja, lite mer gems här. Så där ja. Det var väl allihopa här. 187 har vi just nu. Och det var väl 200 totalt. Där har vi 6 stycken, ser jag. Hur ska vi komma härifrån förresten? Är det bara att göra så eller? Jag tror det. Jupp. Då ska vi se. Dit upp kan jag inte riktigt komma just nu. Men var har jag missat alla gems, undrar jag lite. Jag menar, det var där jag kom ifrån, men det måste ju vara lite gems som jag missat typ. Vi ska se om vi bara tar ett litet varv här. Kan det vara i de här? Att vi har, ja, där har vi låtit dem vara. 5 gems, 2 gems där. Och nu behöver vi 6 stycken och de 6 stycken vet jag precis var de finns. Så ja, nu har vi hittat alla gems helt enkelt. Ska bara ta och plocka upp dem också. Men ja, då är vi i princip. Oh, wow, wow. Så ja, precis. 200 av 200, perfekt. 100% level complete. Oh yeah. Så om vi kollar guidebook då, så har vi ju allting på denna hubworlden. Så nu ska vi ta och dra till banan då, som vi ska göra i detta avsnittet. Och det är ju Dry Canyon. Oh yeah. Så vi tar och hoppar in den. Wee! Känns lite som Mario 64 typ när man när man hoppar in i de här. Jag vet inte, det kanske fick lite, de kanske fick lite inspiration av det. Men ja, och just det, ni kanske målade att jag sa att vissa loading times inte blir snabbare även om man kör SSD. Och det är tydligen de här loading screensen som i princip är de längsta loading screensen tror jag också, vilket är lite weird. Men ja, de är lika långa som de är på PS4 och Xbox. Jag tror det finns på Xbox. Eller, det kanske inte finns på Xbox det här spelet, jag vet faktiskt inte. Från början var det väl en PS4 exclusive, men det finns ju på Switch, så det borde finnas på Xbox, jag vet inte. Ja, men de är lika långa i alla fall, oavsett hur bra hårddisk man har. Vilket är lite synd när man har en SSD liksom. Då borde man kunna tycka att man skulle kunna använda den, men nope, det går inte. Ja, du kan ju använda den, men inte till downloading screensen, där gör de ingenting. Men ja, här har vi en snubbe då som skjuter någon sorts kanon, dö med dig, så tackar. Fick vi 2 gems där. Men om vi kollar på hur många gems denna banan har, då ser ni att den har 400 gems. Det är typ, ja, det är ju den banan som har haft mest gems hittills. Så det är ju lite intressant. Frågan är nu, om vi kollar mappen, är det bättre att gå här, alltså på det här hållet eller från det här hållet? Jag tror vi kör nog på detta hållet tror jag. Så ska vi se vad som finns här. Lite kistor, boom. Vi har lite sådana här snubbar, vi måste dodgea dem där. Kom igen, boom, nice. Nu dodgear vi snälla, tackar. Och så väntar vi och så bam. Oh yeah. Alltså de är ju lite noobs de där fienderna. Jag menar, de tar ju upp skölden. De vill ju typ att jag ska vinna, men, eller att jag ska döda dem liksom, men oh ja. Kom igen, jag fick en av dem. Oh, okej, okay. Sicken dodge alltså. Då kan vi ta de här gemsen också. Okej, okay. Oh what. Vad gör du där borta? Hörru, det ska vi fånga. Nu ska vi ta honom. Kom igen. Ja, han är rätt snabb. Jag vet inte. Oj, oj, oj. Det var det sådana, ja. Han är väldigt snabb faktiskt. Huh. Kom igen. Skarp kurva nu kanske. Och så boom. Nej, men bro. Det är lite svårt typ att springa och sen skjuta eld. Så kanske? Yes, nice. För det är lite typ cooldown eller vad man ska säga. Men ja, där fick vi det andra ägget då för detta avsnittet. Det är väl det sjätte totalt kanske eller någonting sånt där, jag vet inte. Ja, vi kan väl ta lite mer gems här. Men som ni ser så får man ganska mycket gems här. Jag menar, jag har redan 86. Jag tror att ja, de ger ganska många sådana här 10 och så, vilket de normalt sett inte brukar kanske i de andra banorna. Men vad heter du för någon? Oh my god, det var den här. Conan heter du, okej. Thank you for releasing me, Spyro. Ja, varsågod. Ganska kort meddelande där, men ja. Jag antar att det är svårt att ge alla betydelsefull information liksom, eller vad ska jag säga. Men wow. Tjena där, hörru. Vad gör du här? Boom, där fick han. Haha. Det är lite fåglar här, ser det ut som. Påminner lite om vad är det påminner om egentligen? Jag vet inte vad det påminner om. Boom, där fick du. Det är något spel som har sån här. Jo, jag tänker på det här i Nintendoland typ, när man kör vad heter det? Zelda. Jag vet, det heter något speciellt tror jag. Ja, men Zelda-modet är i alla fall. Då möter man sådana här fåglar typ. tror jag i alla fall. Men vad heter du för någonting? Du heter ju Boris. Tjena. Dry Canyon rewards good gliders. You are a
good glider, eh, Spyro? I was born to glide. Born to glide. Yep, det var jag, kanske. Men okej, ska vi gå upp hit då? Jo, det tror jag vi ska faktiskt, eller? Jo, men det ska vi, det tycker jag vi ska. Så, eller nej, vi väntar lite. Vi går vidare hit först tycker jag. Vi kan döda honom, så får vi lite gems. Mm-hmm. Här har vi två fiender, boom och så boom, nice. Vi tar ett extra liv där med. Det är ju inte helt fel alltså. Så där någonting, då ska vi se, jag tror, ja precis, här är ju Return Home. Tjena, kan vi ta honom, boom, jag missar honom. Boom, sådär ja. Kan vi ta deras gems, sådär. Men vi ska väl inte riktigt dra hem än, utan vi avvaktar med det lite. Kan ta de här kistorna, sådär någonting. Som ni ser så har vi en vad heter han? En drake där uppe. Och hur kommer man dit, undrar ni kanske? Jo, man kan ju tro att ja, man borde väl kunna hoppa härifrån liksom. Men ja, det går inte riktigt. Och jag kan säga att jag höll på länge med det här alltså. Jag tänkte att ja, men det måste väl gå liksom. Men nej, det verkar inte som att det ska gå. Så det man ska göra egentligen, det är att man ska gå vidare lite här borta. Ska se. Och så ska vi gå runt här nu till vänster, som jag valde att inte göra innan då. Utan ja, man ska, ska säga, gå upp här först. Sen ska man flyga över till hitåt, alltså här borta. För då kommer vi kunna ta oss längre upp än vad vi var innan där vid när vi skulle ta oss över. Så nu är vi väldigt högt upp och ja, vi ska helt enkelt bara flyga nu. Vi ska se, det var väl, ja det måste varit åt det här hållet tror jag. Så här någonting tror jag. Japp, då är vi här. Så det är så man ska göra det. Ganska svårt att komma på kan jag tycka. Jag fick kolla upp guide förra gången vet jag. Så, ganska svårt. Men vad heter du för någonting då? Du heter Maximus, okej. Incredible glide, Spyro. I thought I'd be stuck here forever with those ugly vultures standing on my head. Those birds might look tough, but they're pretty tasty. Flame broiled with a pinch of salt. Mm, mums. Jaja, nice, då har vi en nyckel nu med. Och den kommer vi behöva snart här. Hur många gems har vi just nu? 236, okej. Det verkar som att vi har en drake kvar också, men jag tror jag vet var den finns. Vi ska se här. Jag tror att vi ska flyga över hit nu kanske. En liten shortcut. För nu ska vi nämligen över till, eller det är bättre om vi hoppar ner här förresten. För jag tror att om vi, ja precis, det finns lite gems här borta. Ni kanske märker att jag har kört den här banan innan, för jag kan säga att det var lite svårare första gången. Men det är väl helt naturligt att det blir lättare andra gången kan jag tänka mig. Boom, där fick du. Då ska vi se, nu ska vi helt enkelt bara flyga över hit. För då kan vi komma till en helt annan del av banan faktiskt. Om vi bara tar oss igenom den här grottan också. Wow, lite spooky här nästan alltså. Kolla de här kristallerna, de är lite häftiga faktiskt. Wow, tjena. Boom, där fick du. Haha, wrecked. Nu har vi lite sån här. Dö med boys. Oh shit. Jag fick dem allihopa. Nice. Jaja, lite mer gems. Ah, yikes. Lite mer fåglar. Boom, där fick ni. Sika noobs. Boom. Ja, det här spelet är faktiskt inte så jättesvårt. Inte än i alla fall. Men, ja. Spyro är väl inte riktigt känt för att vara svårt heller så. Jag vet inte. Men vad heter du för någonting? Du kanske heter Ivor. Ja, tjena. Is that you, Spyro? Are you the young dragon I've been hearing so much about? Ever since you were a wee puff of smoke, we've known... You've known... I forget. Okej. Okay. Ja. All dragons found. Trevligt. Då har vi hittat alla dem. Och det var väl i princip allt som fanns här inne. Så då ska vi se. Där uppe har vi en så... Wow! Tjena! Där uppe har vi ett extra liv. Jag tror att det är en... Ja, det är lite gems där uppe också. Så det är inte helt onödigt. Men vi kan gå hit först tänker jag. Boom! Då ska vi se. Wow! Chilla boys, chilla. Då ska vi se. Det var dem. Wow, där är en skjutande snubbe. Boom! Haha, wrecked. Då ska vi se. Just det, där borta är en ö, ja. Och det är där vi ska ha nyckeln faktiskt, så det var ju bra att vi tog den.
Annars hade vi behövt backtracka nu. Men ja. Vi ska se nu. Nu tror jag vi ska gå hitåt. Och då har vi lite mer fiender. Tjena boys. Boom. Bam. Double kill. Oh yeah. Det var det. Vi har lite mer gems. Och där har vi den ön då som jag såg tidigare. Men vi ska helt enkelt bara ta oss upp hit då. För nu tror jag vi kommer till ett fort. Precis. Och här kanske vi kan hitta lite kistor. Trevligt, trevligt. Du, ja, vi är ganska nära 400 nu faktiskt. Jag menar, 328, det är inte så långt ifrån faktiskt. Här har vi en bomb. Jag vet inte om vi får någonting från den, eller? Vi får lite gems faktiskt, det är ju ganska nice. Nu ska vi se. Oh, just det, jag glömde ta en grej. Glömde ta den där saken. Man kan ju tro att man ska kunna komma härifrån liksom. Men nope, det går inte. Utan det man ska göra är väl att... Ej, det var en sån. Jag vet inte, jag missade någon. Men det man ska göra är att man ska ta sig upp hit. Och sen så tror jag bara att man ska flyga över typ härifrån kanske. Ja, precis. Det är ju lite enklare. Sådär, boom. Extra liv, hype. Då ska vi ta oss runt igen här. Okej, sådär någonting. Nu ska vi se då. Här var en bomb innan. Och jag tror att vi ska se om vi går hit. Då kommer vi väl. Ja, precis, till Return Home där borta. Det är väl ganska smidigt sen när vi ska lämna banan. Då kan vi ta den vägen. Här har vi en till bomb. Vi tar och spränger den. Sådär. Får vi lite gems. 5 för att vara exakt. Då ska vi se. 354. Hur många gems kan det finnas här borta då? Finns verkligen så många? Att, finns verkligen liksom. Vad blir det? 40. Oj, oh my god, vad noob jag är. Oh my god. Ah, ja. Vi ska se här. Vart spanar vi nu? Åh, vi spanar här. Yikes. All right, då var vi tillbaks. Då ska vi försöka inte dö denna gången. Vi ska se nu sådär. Vi kan ta upp den där kistan till sist. För det blir väl spännande, antar jag. Sådär, då har vi 370. Kan vi få 30 gems nu från denna kistan? Känns väl lite orealistiskt. Vad har vi? 395. Den svider ju lite. För jag menar, det betyder ju typ att jag missat en liten gem någonstans. Så det är lite spännande. Vänta lite bara. Alright, då ska vi se vad denna gemmen kan finnas. Det är ju ganska svårt att, jag menar, hitta en sån liten gem. Jag kan ju tänka mig att det är någon fiende som jag har glömt att döda kanske. Men problemet med det är ju att fienderna respawnar ju när man vänta, vi ska se, vi tar den här vägen. Men ja, de respawnar ju när man när man dör. Vilket inte är särskilt nice. Men jag vet inte, det känns inte som att det är någon fiende jag missat. Det känns mer som det är kanske någon sån här liten enstaka någonstans som jag liksom inte har sett eller någonting. Men jag tror jag har tagit alla gems i detta området i alla fall. Det skulle kunna vara typ här borta någonstans i så fall som jag missat någon. Om vi typ kollar här nere. Nej, det är inte helt lätt det här alltså. Kan det vara här någonstans? Typ att jag missat något. Vänta, jo men det är det väl. Här, den ja precis, just det, den glömde jag. Den måste man ta. Då ska vi göra så här, boom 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 boom. Där ja. Och där har vi 400 gems i, vad heter den? Dry Canyon. Nice. Då kör vi Return Home. Och så tar vi väl och avslutar avsnittet då. Det här avsnittet blir lite längre än de förra. Men jag tänker att jag ska nog försöka hålla de här runt 30 minuter från och med nu. 25-30 minuter. För det känns väl så att, det känns inte som att 20 är särskilt rimligt för det här spelet. För det är en trilogi liksom. Det finns för många spel så ja. Oh shit, jag tror det är bättre om vi kör 30 minuters avsnitt helt enkelt. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses vi nästa avsnitt då vi ska köra någon annan bana. Jag vet inte riktigt vilken jag kommer börja med, men det får vi se nästa gång. Så hej då!